Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkomna till en ny video. Nu har vi ju grabbens A-traktor här inne igen då. Det är en Volvo 945, en klassik. Olivgrön. Snygga vinterhjul på. Ja, det var ju roligt en liten stund i alla fall. Snön kom ju här och ja, så hände en liten olycka. Han for ut i en snövall, ut i snön i alla fall. Den var lite hög, så den greppade tag i hans kylare här och agerade. Då fick kylaren agera broms, så den knäcktes. Men jag har beställt en ny ifrån V-Parts. Och ja, det är ju snabba leveranser. Beställ före 3:30, ni har grejerna dagen efter. Jag har det i alla fall, jag som bor här nere i Oxelösund. Och de ligger uppe i Sundsvall, det är i alla fall en bit. Ja, så jag klickar hem en ny kylare. För jag letar kylare på skroten och det skulle kosta 900 kronor för en kylare som har gått liksom 35 000 mil. Det tyckte jag att det var lite dumt. Då köper jag hellre en ny, lägger jag på några 100. Fick jag 1500, vad kostar en ny kylare. Och det är 2 års garanti på den också. Så får hoppas att han inte kör sönder den också. Men ja, så där är vi. Vi ska byta kylare. Jag har aldrig gjort det förut, men jag har förstuderat lite och det ser inte ut att vara något jätte projekt. Så det här tror jag att jag klarar av. Jag har ju trots allt bytt motor i en bil, så det borde man ju klara av att byta kylare också. Men vi går under och kikar. Ska vi titta hur skadan ser ut? Vi kryper in under här. Där har vi kylaren sticker ner och man ser att han är liksom böjd. Han är böjd bakåt här, så han är ju sprucken. Det läcker inte när han inte är igång, men startar man motorn så börjar det droppa härifrån. Så förmodligen har någon av de här kylkanalerna här sprucket ut i änden här eller någonting. Ja, den är ju knäckt hela vägen bort. Det kan ju vara på flera ställen, men ja, nej, men vi byter den här. Ska vi se om det går bra. När jag slog på den här kylan i Vida, eller när jag skulle kolla vad det är för kylare jag ska ha, så finns det olika kylare. Det finns en kylare om man har AC och en som är utan AC. Och den här har ju AC, men jag vet inte vad det har för betydelse. För den där AC är inte, är inget som är inkopplat. För rör och sånt är liksom, vad man såg, de här rören är liksom avkapade där nere. Så jag vet inte vad de har för, sitter ju för en kondensor framför kylan här. Men den ska vi inte byta. Jag vet inte. Vi får se om jag har köpt rätt grejer. Jag har ingen aning. Jag köpte i alla fall. Ja, just det. Vad var det med? Det var en kylare för automat. Och, eller om man har manuell. Automat är tydligen bara. Då sitter det extra anslutningen för oljekylningen. För automatlådan. Men det här är ju manuell. Då, så jag tror inte jag har de anslutningarna på den här kylaren. Och sen har ju den här bilen en elfläkt. Jag vet inte om alla de här klassikmodellerna har elfläkt. Annars så har man ju en fläkt sitter på vattenpumpen här. Och sen är det ju som en plastkåpa som går ut. Men ja, jag sätter igång skruva. Jag tror inte det är så jäkla svårt. Det är ju som sagt slanganslutningen här man får lossa. 1, 2 och sen tjocka slangen där nere. Och sen har vi den här slangen. Och sen är det de två. Sen ska det bara vara att lyfta upp den, tror jag. Det går i och för sig en elkabel från den här fläkten. Och den har följt, den går bort upp hit. In den här. Jag vet inte om den här sitter något där den ska sitta. För jag ser att de är avbrutna, de här klipsen. Den ska säkert hänga på någon plåt här nere. Men där är i alla fall kontakten till elfläkten. Vi får se om jag behöver lossa den. Men vi sätter igång och skruvar. Jag hittar inget bra sätt att sätta upp kameran på. Men jag ska lossa slanganslutningen. Jag har ställt under en hink där. Så jag måste ju tömma kylan på det lilla vattnet som är kvar. Så nu tar jag en slangmejsel här och öppnar upp den där slangklämman där nere. Tömmer vi skiten först. Man kan ju öppna. Man kan ju öppna en kran på vattenröret som går. Längre bak där sitter en kran.
Men nu får du ju inte ur allt vatten i kylen ändå, så tänkte jag göra så här. Så. Ja, det var inte så mycket vatten. Ja, så. Det står inne. Jag kanske kan öppna den här. Det har varit lite bättre flöde på. Så, då har jag tömt den i alla fall. Lossa den här slangen också. Ska jag ändå loss med alla slangar. Så. Där får man släppa med på. Då kan vi lägga undan så länge. Nu har vi en slang här. Den som går upp till expansionskärlet. Inkommande. Alltid för snål på de här klämmorna. Där, sen har vi en liten jäkel här. Den går tillbaka till returen till expansionskärl. Eller övertryck. Det var det nu. Vi ser om jag får upp den. Där. Så jag kan greppa den här. Nu är alla slangar borta från kylan. Då lossar vi de här två. 10 mm. Nu är det tydligen bara att ta bort. Kan man inte blanda ihop heller till. Jaha, nu såg jag att kylan här lättar på sig. Ska vi se hur man ska göra det här. Eller är det så att jag måste ta bort den här plåten? För det verkar som att kondensen sitter fast på. Vänta. Jag testar att lossa de här. Se om jag tar bort fläkten. Det ser ut som att någon... Skruvarna som går i där... är fästa i kondensorn. Det var de ju inte. Den här går ju bara till kylfläkten. Men jag måste ändå ta bort den för att komma åt de skruvarna. Nu är fläkten lösa. Den kan vi lägga åt sidan så här så länge. Så, nu ska vi se. Nu kommer vi åt de här skruvarna. Två små. Ska vi se om den här kylen är lös nu då. Ja,
den ska väl lös egentligen, men tack vare att den är böjd där nere så han kilar fast. Eller ska visa. Normalt nu då så skulle det bara vara att dra, kunna gå där upp till den. Men han har liksom böjt sig bakåt så han greppar i taget här. Jag får ta i mig lite våld där och rycka upp han. Om det går. Här också får han ta en hammare och försöka slå tillbaka. Nej, det här går inte. Kom, lilla hammare. Sådär. Nej, det räcker inte. Ja, det var lite pyssel att få upp den här. Det är inte så lätt som det ser ut. Tror jag. Helvete. Så där ser den ut. Oj, det var som ett träningspass det där. Ja. Lite vatten kvar, jag lägger. Så där då, så lätt tar man bort en kylare. Ligger nu. Jaha, det är kondensen som ska ligga in. Han åkte med upp här nu när jag drog kylan. Sådär. Ja, då är det bara packa upp den andra kylan. Ja, det var en så liten kartong i en sån här stor kartong. Ja. Det behövs nog efter Postnords mörderi här. Men då är frågan, var är den där godisbiten? Ja. Öppnar vi upp den här. En ny kylare. Var den här lika bred? Det finns ju två olika bredder på de här. Det här är ju den breda kylen. Annars så sätter man gärna låset här istället. Om man har den smala kylen. För då går den bara dit istället för dit. Men sen har vi ju här då den där tjocka slangen där och sen den där nere den som man släppte på och där är till expansionskärlet. Och sen returen till expansionskärlet. Här är någonting som är pluggat. Jag undrar om det är den här växeln, att det ska vara till växellådan. Har man en äldre bil med fläkt på vattenpumpen, då tror jag det sitter ett uttag här uppe också.
Ja, jag vet inte. Men jag undrar om det här är rätt. Egentligen borde det vara en... Nej, skitsamma. Jag ska inte prata för mycket. Jag trodde att det kanske kunde vara en... Att det ska sitta en tempgivare här. Hon säger av när elfläkten ska gå igång. Men den kanske sitter på något annat ställe. Den kanske mäter det på... Kyla vattnet i motorn. Men jag stoppar ner den här. Det ska ju bara vara att stoppa ner nu när grejerna är raka och fina. Så ska den här bara gå rakt ner i skåran. Ser inte vad ni ser, men jag kör ner den här lite försiktigt här. Och där var den på plats. Det var inte svårare än så. Nu sätter vi tillbaka alla skruvar igen. Kan vi kanske timelapse. Det är ju bara tvärtom ordning. Visa, men kylfläkten har två flärpar här som ska ner i den där plåten som går bakom kylan där, precis. Så att man är uppmärksam på det. Den var lite tjurig, men nu är han på plats. Och sen sätter vi på de här. Jag trodde att jag var dragen i plast. Men det sitter faktiskt stålhylsor eller så här mutternitar i plasten. Så överdra inte det. Jaha, då var det bara tillbaka med slangar. Och sen slangarna här nere. Ja, ni behöver inte se om jag drar dit slangklämmen. Sätter på alla slanganslutningar. Och sen den där lilla snabbklämman där också, får inte glömma. Och sen slangen är nere. Då var det färdigt. Nu börjar fylla på kylvatten. Nu ser jag, har ingen färdig blandare utan jag får blanda egen här. Standard kör vi på, det här är ju etylenglykol. Propylen, det är ju färdig, vad heter det, färdig blandare precis. Men det är ju så miljövänlig glykol. Det är inte lika bra. Nu kör lite 50-50, nu hade jag lite färdig blandat till minus 35 här, men nu kör jag hälften så. Ta lite till. Kör 50-50. Så ska man ju få. Då ska man få minus 37 grader. Så, där, så går jag och fyller upp den med vatten. Kommer jag strax. En färdblandare. Så fyller vi på det lite försiktigt. Och får se om det håller tätt här. Oj. Det där var inte försiktigt. Jag håller heller så där istället. Ja, nu är det fullt. Ja, jag varmkör motorn lite här. Vrider på full värme och sen och kör en stund till man ser att termostaten öppnas. Kan man hålla lite koll här, för det kommer sjunka undan här.
Ja, det här var märkligt. Jag tog fram min den här för att trycktesta kylsystem. Pumpa upp här så fick lite grönt här, ungefär 5 PSI. Eller vad blir det? 5 bar? Nej. Jag vet inte fan vad som var, men det är på grönt här i alla fall. Och han tryckte undan allt vatten. Jag vet inte. Var tog vattnet vägen? Jag släpper på trycket. Oj. Nu är det ju tomt i expansionskärlet, så får vi fylla på det igen. En konstig kylare inte vill jag ta emot vatten. Det ska ju bara rinna ner igen. Det måste ju vara några jätteluftfickor eller något. Nu rann det ju faktiskt undan. Var det några jävla lock i? Konstigt. Ja, det ska inte alltid gå som man vill. Det är alltid kul med lite nya äventyr, eller hur? Där, vi sätter på den här igen så ska vi se. Systemet var ju tätt i alla fall, ta på inte trycka. Jag vet inte, PSI och bar, jag vet inte vilket som är vilket. Bar borde, nu borde det vara 5 PSI. Eller 2,5 PSI just nu. Vatten. Känner liksom fortfarande inget vatten här i slangen till vattenpumpen. Nu har jag tryckt undan allt vatten igen. Nu är jag uppe på 5 PSI. Nattar den. Sjukt, jag har inte varit med om det tidigare. Eller också gör jag fel. Jag gör så här, testa att starta nu. Medan det här sitter kvar. Nu får jag få lite trycksatt om han trycker upp vatten till pumpen. Jag har fortfarande inte fått upp något på tempen. Jag har inte fått i 5 liter vatten ens en gång. Det måste ju gå 8-9 liter i systemet. Sist jag gjorde det var bara att fylla på och starta, sen slurpade han i sig vatten. Nu har jag hällt i 5 liter. Ja, jag vet inte fasen, jag får inte upp något vatten i den här slangen. Nu ska vi se, hur fan är det? Det går in där, ut där nere, för pumpen suger. Nu går det runt upp och så här sitter termostaten. Sen ska den öppna och släppa igenom vatten här tillbaka in i kylaren. Men jag får inte termostaten att öppna. Och det måste ju vara att jag får inte upp vatten till termostaten. Varför? Kylan blir ju uppenbarligen varm eftersom fläkten startar.
där rann det undan lite vatten. När jag öppnar upp. Jag känner. Jag tycker liksom inte att det känns som att det finns vatten i slangen. Eller vattenpumpen. Ja, jag får felsöka lite här. Eller jag får kolla lite. PSI. Nu är vatten här till vattenpumpen i alla fall. Starta igen. Halv PSI. Skjut. Ja, jag får dona lite. Verkar som att tjura lite. Ja, jag har hållit på här några gånger och tryckt undan vatten. Nu sjönk det undan ganska snabbt. Så jag undrar om termostaten öppnade den. Jag måste ha fått någon luftficka i. Vi ser. Trycker på igen. Nu får jag upp tryck ganska snabbt där. Så nu orkar jag inte trycka iväg vattnet. Men där, nu sörplar den här. Men nu har jag vatten i den här slangen. Nu ska vi se. Nu går jag och tar bort den. Den rann undan vatten igen. Den fortsätter att trycka lite. Nu har i alla fall vattnet gått runt. Den sjönk undan ganska mycket. Jag har ju slagit i... Det är ju 5 liter där. 4. Jag kanske har slagit i 6 liter vatten totalt. Där, ska vi se. Om jag går och startar så borde jag ju få upp... borde ju tempmätaren gå upp i bilen. Ska gå och titta. Tempmätaren har ju liksom stått på nolla hela tiden förut. Den är fortfarande på noll. Det är ju jävligt sjukt. Nu börjar han bli lite ljummen. Det händer ju grejer i expansionskällan i alla fall. Kolla tempmätaren igen. Tempgivaren är helt i botten. Men fan, det blåser ju jättevarm luft där. Det måste vara trasig tempgivaren. Det är konstigt. Det kommer ju värme. Jaha, då, allt funkar ju här. Nu är ju värme här på slangarna och... Jag har maxnivå där. Kommer värme i bilen. Och inga läckage här på kylaren. Jag vet inte, det är det tempgivande till vattnet. Det får väl bli nästa video där kanske. Om jag hittar den, vart den nu sitter. Borde sitta på blocket där någonstans.
Ja, det var operation kylarbyte för det. Trots att det strular lite fram. Ja, då var kylarbytet klart. Här har vi kylaren. Oj, pissar ut gammalt vatten. Men den är inte så fräsch där nere. Lite trasig kan man säga. Ja, så kan det gå när man inte har riktigt koll på vinterns egenskaper. Som sagt, jag får byta den där tempgivaren då. Jag ser bara nålen, han rör sig bara lite grann. Det borde ju blåsa så där varmt i kupén bort där han nästan var på normal temperatur tycker jag. Ja, jag trodde det skulle gå smärtfritt, men jag vet inte, jag har aldrig varit med om att jag är tvungen att trycka ner vattnet sådär. Det var jättekonstigt. Jag trodde kanske var att man måste lufta kylaren eller någonting, men avluftningen sitter ju i, det är ju den lilla slangen som går till expansionskärl. Man ska ju lufta sig själv. Men ja, nu funkar det i alla fall. Jag vet inte, det kanske inte blir någon gör det själv video för hur man byter kylare. Men, och det var det ju, det var ju aldrig ett problem med vattnet, men nu funkar det i alla fall. Ja, det var inte, hade jag inte mycket mer, jag ska städa upp här. Ni får tumma och prenumerera om ni inte gör det. Och bli gärna kanalmedlem så missar ni inte fler så här failure videos. Nej. Ja. Nej men det är som det är. Det går inte alltid bra hela tiden. Även fast man vill få det att tro att det gör det. Nu orkar jag inte mer. Vi hörs. Hej då.